Sådär Daniel, direkt efter matchen mot Sandviken. Det blev en tung förlust. Tankarna så här direkt efter? Ja, det var en tung förlust där tyvärr. Men det är väl, vi försöker ju hitta någonting i vårat spel för att utveckla såklart. Och tyvärr så blev vi straffade på vissa lägen som vi går bort oss på. Men sen gör vi ändå en del bra saker också så tycker jag. Så att vi får ta med oss de bitarna som vi känner i gruppen att vi gjorde bra och så utvecklade det. Och en av de bra sakerna var ju att du gjorde ditt första mål för klubben. Kan du beskriva målet lite? Ja, det var ju en hörnretur som, ja, den damp väl bara ut mot mig egentligen. Så att jag tvekade väl inte så mycket, så det var bara att skjuta det så att den gick in, så det var skönt. Mm. För då var det ju match, då reducerar vi till 2-3. Sen får de två straffar tätt in på varandra, precis som AIK fick igår. Och då blir det tufft, en uppförsbacke. Dina tankar där vid straffarna? Ja, alltså de får ju några kontringar. Jag tror det är något mål där de får, jag tror det är det två kontringar, jag tror. Men där vi slår, det är ju någon slag på klubban och sådär. Jag vet inte om det. Det är klart det är straffar, men tyvärr så kommer de ju lite enkelt mot vårt försvar där. Så att det får vi kolla på och så får vi se till så att det inte blir samma situationer framöver, så att säga. Och nu har vi ju en match kvar, Vänersborg. Tankarna inför den matchen och hur taggar man till? Nej, men vi har ju saker som vi vill jobba med och försöka hitta till serien starta. Så att det är väl egentligen bara att fortsätta med de sakerna, så att säga. Och sen vad det är behöver jag inte gå in på så här, men vi har olika saker som vi vill få till både offensivt och defensivt. Och det är det vi tränar för. Då önskar jag dig all lycka. Tack så mycket.